För idag så börjar ju Dansbandsveckan som varje år lockar över 100 000 dans- och musikglada besökare. Och vem finns på plats i Malung om inte eminente Tony Irving? Hallå Tony! Hej! Berätta för oss, varför tycker du så mycket om dansband? Well, det är för mig en musik, oh, det är inte en musikstil, men det är en samling på olika musikgenrer som gör att vi kan komma upp på golvet och svänga runt och ha roligt. Det är bra att lyssna till, det är känsla i musiken. Och allt det här händer när vi är sociala och umgås med alla andra människor. Och när vi umgås med dans och dansbandsmusiken, du träffar allt från 8-åring till 80-åring ut på banan samtidigt. Men dansband som deras musiken, jag älskar det här med att det är live. Ja. Det är live, det är inte bandet, det är inte fixet, det är ingen autotune. Man får det här riktig musikkänsla. Ja, det måste ju vara riktig dansglädje. Det är fullt pådrag nu den här veckan i Malung. Enormt många besökare. Vad ser du mest fram emot, Tony? Och det här är min 16:e år här uppe i Malung. Så jag är här varje år. Och det är just det här när parken öppnar på kvällen. Man står i rad och väntar för att komma in. Och så hittar man barnen. Kan man gå runt alla barnen och lyssna. För det är faktiskt 12 olika band varje kväll. Så det är inte som det är bara ett band. Det är 12 band som spelar varje kväll i parken. Och deras stil ändras så mycket. Så en gång är man mitt i 60-tals musik och nästa är man i jättemodern musik. Så det är härligt. Vad har du för taktik då för att orka med så mycket som möjligt? Sover du där bredvid scenen? Gud nej, man vill inte sova alls när det är det här veckan. Man är inte här för att sova, så kan man ju hemma. Nu är man här för att ha roligt, lyssna till underbar musik och umgås med folk. Jag förstår. Och vad är favoritdansen? Är det buggen, Tony, eller? Och jag älskar bugg. Mm. Bugg är så härligt. Det är riktig svensk dans. Och det har sin ursprung i just de här olika dansbandsmusikstilen. Det är fritt, det är frigörande. Det är så mycket som händer när buggen kommer igång. Mycket, mycket bra. Tusen tack, Tony, vår alldeles egen dansbandskorrespondent från Malung.